Hej och välkomna till Jonas Rambergs YouTube-kanal. Idag ska vi snacka lite vinyl, eller vi ska prata om den enda vinylen jag har kvar faktiskt. Och det är den här boxen som är Mitch Hedberg-samlingen. Mitch Hedberg är min absoluta favoritkomiker. Han finns inte längre med oss tyvärr, han gick bort 2005, men han släppte två album under sin livstid och ett tredje efter sin död. När jag flyttade till Stockholm för nästan 7 år sedan så gjorde jag det genom att mina båda föräldrar körde upp mig i en helt vanlig personbil. Så vi var alltså 3 personer utan släp eller någonting. Och jag fick liksom fylla bilens övriga utrymme med mina tillhörigheter. Och det jag valde att ta med mig då var ett gäng kläder, ett gäng böcker och 2 flyttkartonger med vinylskivor. Grejen är att jag hade inget jobb när jag kom upp till Stockholm. Och jag hade bara hållit på med stand-up en väldigt kort tid. Så jag hade nästan inga pengar. Jag hade pengar så jag kunde klara mig typ 3 månader. När de här månaderna började närma sig sitt slut så, och jag fortfarande inte har något jobb, så började jag kolla lite på min vinylsamling och bestämde mig för att jag fick sälja av den. Och det var ju otroligt sorgligt på många sätt, men men jag har ingen ångest över det idag, och det säger kanske en del om hur mycket föremålen vinylskivorna betydde för mig. Men den här boxen har jag kvar. Den här fick jag faktiskt lite senare av min tjej Ulrika. Och det är... den kommer jag aldrig göra mig av med. Det här är... dels så är det min favoritkomiker. Och dels så är det en så fin box. Jag har inte ens en vinylspelare riggad. Utan det här är bara... den här ligger framme och det känns bra att jag har kvar den. Jag ska snacka lite om den här boxen nu. Vi kan ta ut skivorna en och en här. Vi börjar med den här. Det är mycket grejer i den här boxen. Vi börjar med Strategic Grill Locations, som är Mitch Hedbergs första album. Den här skivan släppte han 2 gånger, först när han var kämpande komiker och var ute och turnerade och sådär. Så hade han den här, som man kunde köpa den här skivan på från hans hemsida eller från merchbordet efter giggen. Sen så gavs den ut igen av Comedy Central och redigerades ner lite grann då. Grejen är, namnet till den här skivan kommer från att när Mitch Hedberg jobbade som kock, då var det en kollega till honom som kom fram till honom och sa att du måste lägga korvarna på det här sättet, för ifall du får väldigt många beställningar så måste du ha utrymme att lägga på fler. Ah, jag kommer inte ihåg exakt, men poängen är i alla fall att Mitch Hedberg sa att han vet att han gett upp på sina drömmar när han har Strategic Grill Locations för korven då. Ett utmärkt album och många, många bra skämt här. Den här samlingen har för övrigt satts ihop av Mitch Hedbergs änka Lynn Shawcross, som är en kanadensisk komiker. Vi ser, just det. Mitch andra album, Mitch Altogether, kommer 2003. Och den här boxen innehåller även ett tredje album som spelades in 2 månader innan Mitch gick bort. Do You Believe in Gosh heter det. Och en grej jag läste var att den 17 mars 2005 var Mitch med i en talkshow och fick frågor om sitt drogberoende. Han berättade då att han hade det under kontroll och att han numera bara tog
substanser för den kreativa delen. Och 13 dagar senare så hittades han död i ett hotellrum i New Jersey. Och det var den 30 mars 2005, och nyheterna publicerades inte förrän den 1 april 2005, vilket ledde till att flera trodde att det var ett aprilskämt, men ja, det var det inte då. Kan visa lite mer saker här. Här är en bok som har haft med en liten sån häfte. Fina grejer. Fina bilder. Med lite texter från Mitch vänner. Till exempel. Vi ser sådana bilder. Väldigt mysiga backstagebilder. Och lite texter från massa komiker. Doug Stanhope till exempel och Michael Biglia. Och Mitch Hedberg är framförallt när jag började köra standup så har han en otrolig förebild, för att jag kände inte till någon i Sverige som gjorde det han gjorde. Och sen fick jag se Michelle Sanchez, som är en komiker vän till mig, som är en one-liner-komiker, fantastisk komiker. Och det var bara han jag kände till då, så att jag tänkte att okej, det finns ändå lite utrymme att göra någonting annorlunda. Det är fint med sådana inspirationskällor. Och den här är så otroligt. En liten bonusgrej med någon typ av USB-sticka. Som jag har försökt få ut ett par gånger. Jag lyckas några gånger, men jag glömmer alltid bort hur man gör det som så. Ah, så, kolla. Jag flippar. Så. Så där. Ja. Det var väl det. Jag tänkte bara visa upp min lilla box här. Och gillar ni Mitch Hedberg? Har ni sålt av några samlingar någon gång? Hur kändes det? För min del har det alltid varit så att jag har haft samlingar, jag har sålt dem, det har gått en tid. Och sen har jag använt de pengarna att finansiera min nya samling. Och det har jag förhoppningsvis blivit av med lite mer nu. Men jag har ju den där samlargrejen i huvudet hela tiden. Vilket är lite. Ja, men det är lite som en alkoholist, tänker jag mig, att man får vara medveten om den sidan. Och ja, men tack för att ni kollade på det här. Om ni gillade videon så tryck gärna med tummen upp sådär, så hörs vi snart igen. Hej då.